Håll käften! Sluta babbla! Du där, gå ut och pröjsa min taxi. Men snabbare på för fan, chop chop! Vad fan glor du på? Sluta stirra! Så jävla obehagligt! Jävla! Hur länge har ni suttit här då? Ja, vi har suttit här 2,5 timme och väntat på dig. Men jävla töntar! Det är bara fucking amatörer som kommer i tid! En riktig jävla skådis kommer aldrig i tid! Kommer när jag själv vill! Fast du sa att vi skulle vara här en viss tid, att det var viktigt att vi var här då, sa du. Jävligt viktigt. Men fan vad du babblar! Är det du eller jag som ska hålla den här lektionen? Det är du. Ja, men håll käften då. Fan, den var bra. Skriv upp den. Dagens lektion. Scenario. Ni står i matkön på Dramaten. Framför er står ett jävla pucko. Och ni ska säga sanningen. Kör nu då. Det är inte så jävla svårt. Kom igen. Du där, upp med dig. Håll tyst, alla står upp i käften! Va? Jävla otydligt det där. Du har ju liksom Jan Malmsjö där, va? Jävligt gammal snubbe. Du måste artikulera. Gå och sätt dig. Alltså, du är så himla himla... Men vad fan, Johan Rabeus kommer ju pissa på dig. Alltså Johan Rabeus, du är riktigt dålig. Hörrni, alltså det, Johan Rabeus är ju så himla bra. Vad fan, vill du bli en skådis eller? Det hade verkligen varit kul. Ja, men då måste du för fan kunna skälla ut Johan Rabeus. Du ska vara en björn, fattar du det? Totte, kom och visa var skåpet kan stå nu. Var är du någonstans? Nej, vad fan, kom in nu, kör. Men kör nu för fan. Nu. Toppen. Torsten Flink ska nu visa hur en riktig jävla skådis skäller ut en kollega i matkön på Dramaten. Okej, Totte, framför dig så har du den där jävla snorungen Fares Fares, va? Nu ska du säga honom ett sanningens ord. Varsågod. Var står han, sa du? Han står framför dig. Här. Vi skitsamma. Ja, det är pengar, det är pengar. Kör bara. Nej, riktigt. På honom nu, Torsten. Ja, du är det. Nu kör jag. Du. Dina jävla jävel. Har du jobbat med Bergman? Nej, skulle inte tro det. Har du sett Börje Ahlstedt naken? Nej, och då kom här. Aj. Släpp mig, släpp mig. För fan vad bra, en applåd till Torsten Flink nu. Applådera då för fan. Så där ser det ut när en fucking riktig skådis skäller ut en kollega, kom ihåg det. Okej, då tar vi lunch nu då. Just det, vi behöver skramla lite till Tottes lunch också. Fram med stålarna nu.